Hallå mina vänner, det var alltid fett bra med er. Med mig är det sjukt bra och idag är vi här. Vi är GTA och vi... Okej, vi är på lyxbåten. Jag vet inte om ni kommer ihåg i förra avsnittet. Jag bara, det hade varit fett nice att spana på båten Bob och hänga där med crewmedlemmar och sånt. Jag har varit inne i GTA typ 3 minuter. Jag tror jag ångrar mig. Min helikopter där om kullknuff, den är sprängd. Den är sprängd. Det brinner, jag har en grön alien. Det var någon dude som bara, vad gör han? Bara står och dansar och chillar eller vad? Ja, här är han. Okej, nu pekar han på oss. All right, nice, ha det bra, tja man. Det vi ska göra idag i alla fall med det vänner är att vi ska skötta GTA. Jag är fett taggad. Jag har lite olika idéer på vad vi gör. Vi får se vad det blir, men jag tror att vi ska shoppa lite bil. Alltså grejen, nästa uppdatering till GTA kommer, jag vet inte riktigt när. Alltså det går inte riktigt att veta när den kommer. Den kanske kommer nästa vecka, den kan komma. Imorgon kommer den inte komma. Men ni fattar, alltså det kan vara så. Så att grejen är tills... Någon som flyger helikoptern. Va? Den är ingen på kartan. Är det en robot? Eller så säga NPC? Kolla, det är någon som... Mr. B... Jag såg inte han på kartan. Okej, jag är förvirrad. Men någon gång kommer det sen komma. Så att det jag tänker att vi gör det innan det är att så här, spendera våra pengar utan sorg. Fattar ni? För när det sen kommer, då är det så här, man bara, ja, kan vi verkligen lägga 25 spänn på P's and Q's? Man kommer ha ångest för det. Jag ska öppna garderoben så där, annars ekar det så mycket inne. Men ni fattar, det man kommer ha ångest över. Det är legit lifehack. Jag har garderobsväggar. Har jag alla tre dörrar, ekar det. Fort jag öppnar den, blir så här. Skönt ljud där inne. Konstigt. Men, så att det jag tänker är att vi ska köpa upp de här Arena War, någon som spränger, Arena War-bilarna. Vi köpte Rat Truck förut, den var jättebra, alltså den var magisk. Gargoyle köpte också som en motorcykel som kunde typ stegra, alltså man kunde typ flyga med den. Jag vet inte vad det var för någonting. Den var dyr men magisk. Ska vi köpa Slamman? Det är Rat Truck Slamman, nå, eller? Vill vi köpa Dominator? Det är ju Mustangen alltså. Glendale. Den här gamla bettan då. 200 000. Åh, det är typ den dyraste av dem. Den är fett dyr. 200 000 jämfört typ de andra kostar 30 000. Preview. Okej. Okay. All right. Det blir en sån här. Vi köper Nightmare. Här är Stockbil. Apocalypse. Future Shock och Nightmare. Har vi sett de här förut? Jag känner igen den lite för att vara ärlig. Jag tror... Har jag sett en sån här? Jag för mig att vi har sett en sån här alltså. 200 000 kostar den. Okej, men vi kör Nightmare. Vi kör Nightmare-versionen, eller hur? Langa iväg den till Arena Workshop B1-an då. Har vi plats där? Det har vi. Okej, vi får se. 200 000 kostar nu. Det grejen är det jag menar. Alltså så här, det kommer säkert bli 4 miljoner när vi är klara med det här. Och så sånt här vill man inte köpa innan. Eller när man vet att DLC:n är på väg liksom. Då har man bara ångest. Hej, vi fick bara 500 spänn igen. Det där är stonks alltså. Det där är fett med stonks. Jag älskar en båt. Det är fett chill. Kolla på den. Bara hänger där. Nej, det är något. Var det någon annan som såg duden ute i havet? Vem är det här? Och varför är han där? Kryptonite. Level 28. Ja. Okej, men skrev inte han någonting om... Skrev han någonting... Ah, han är svensk. Jag tror det var någon som skrev någonting om så här money drop och Discord och grejer i server. Kanske var han. Okej, kolla. Mr. Beast off the radar. Därför inte... Mr. Beast fuskar. Mr. Beast fuskar 100%. Vi är off the radar 59 sekunder. Ser ni att den tickar upp? Det där är... Nej, det där är... Eller hur? Visst, det där är 100% alltså. Han var fett trevlig dock. Han sa i chatten att han köpte en boosterflaska. Ja, vad fan. Vilken broder. Vilken broder. Men Mr. Beast, vart är han? Här då. 18,20 i KD. Nej, det där på level 334, det där är något konstigt alltså. Vad har vi? Vi har 2,39 i KD. Alltså när jag tror jag hade typ 5 som KD när det var som mest. Och då var alltså det var slitsamt att ha 5 i KD. Och det var på tiden då det inte fanns liksom så här pansarvagnar överallt som kunde flyga liksom. Okej, han fuskar, man verkar chill. Han verkar inte förstöra någonting. Eller? Han har släppt oss på Maze Bank. Är det så här vi dör eller? Han har en alienpistol framme. Är han chill eller? Jag vet inte. Anybody wants some surströmming? Säger snubben svart ut och simmat. Ah, vevas! Nej, det vev! Nej, missar! Jag vet inte vad som händer, men jag tänker... Våg... Nej, han springer. Han lägger ruschen.
Jag gillar ändå mina videos. Jag bara, Asha, idag så ska vi köpa det här eller vi ska göra det här. 2 minuter senare så står jag på ett hustak, Maze Bank med en fuskare och typ studsar runt och bara, vänta, hur hamnar vi här? Jag är den mest förvirrade människan någonsin. Okej, var tar vi vår... Här har vi, oh, vi har vår mördartruck. Alltså, vi måste dra ut med den här någon dag. Alltså, fatta, har vi några så här riktiga så här level... Kolla, level 6. Vladik. Fatta och gas efter Vladik med den här mördartrucken i en grön alien-dräkt. Han hade ju avvinsrätt spelet, alltså. Gått tillbaka till så Animal Crossing, eller vad heter. Jag är så taggad på lira, så jag måste verkligen köta det. Men, vi har vår Glendale här. Vi kommer nog inte se den så här länge till. Jag är nyfiken på att se hur den kommer bli. Ifall vi bara uppgraderar den vanligt så kan vi... Alltså då är det så här vanliga mods. Jag kommer ihåg att de släppte den här bilen. Nej, det var... jag kommer inte alls ihåg. Jag skojar bara. Jag tror den är nyare än vad jag tror. Alltså i mitt huvud så släppte de den här typ så här 2014-2015. Men jag tror inte de gjorde det. Jag tror de släppte den senare. 2017 kanske. Okej, vi kan lägga på lite såna här saker. Jag kommer inte ihåg den. Jag har moddat den. Det vet jag. Det finns absolut en video på det. 100%. Men... jag vet inte när eller vad för mods det fanns. Ingenting jättestort i alla fall. Apocalypse Bruiser 1, det här nu börjar det. Nu börjar det. Nu kommer huvudvärken. Okej. Okay. All right. Okej, okay, då fattar jag varför det kostar 1,6 mille. Nej, det blev ju sjuk. Okej, okay, så det var en lite, det blev en limousin med... den är lite ful. Den är lite ful. Så det ser ut som en blandning av ful bil, utmaning och så här Siri bestämmer allt. All right. Race brakes. Bromsar lär man behöva med den här alltså. Boost. 520 000. Kommer huvudvärken igen alltså. Kommer huvudvärken igen. Är det bara jag eller vad är det här? Så vi har antingen shunt boost eller upgrade bara. Vi testar bara upgrade då. Jag vet inte, jag tror det är 2 olika. Jag har inte riktigt jättekoll på dem. Decorations. Vi kan... Okej. Okay. All right. Det kostar 13 000. Det är inte så farligt. Vi kan... Okej. Okay. All right. Okej. Okay. All right. Vill vi? 17 000. Det är inte farligt dyrt alltså. Jag vet inte. Det var lite fult. Alltså. Helt ärligt. Vi betalade 17 000 för dekorationer. Jag tror vi skippar det här faktiskt. Jag tror vi skippar det här. Spikes. Okej. Okay. Varför ser ut som en era för bil jag köpt? Varför ser ut som en igelkopp? Jag vet inte. Den var alltså, den är ful snygg nu. Nu blir den ful med spikesen. Jag tror vi skippar spikes alltså. Armor plating. Det vill vi absolut ha. 300 000. Det kommer ju med verkligen. Alltså det är inte sant. Det är så dyr verkligen. Kan det vara så? 300 000. Vi nöjer oss med 175, eller hur? Jag tycker reinforced armor, alltså det låter lockande. Motor, engine, 33 000, nu snackar vi. Det är ju normalt pris. Avgasrör, okej. Okay. Alltså det är riktigt fult. Alltså allting på den här bilen är bara riktigt fult. Vilken extra avgasrör där fram? Det är bara, det är illa. 750 spänn, de kör vi. Bullhorn. Nej, alltså det... grillen, ja. Life Invader, 3000 spänn. Vi kör den här, 750. Alltså, hur funkar modsen? De bara, vill du ha nytt avgasrör? 200 spänn? Ja, du vill ha ett gethorn framme, 350 000. De bara, jaha, okej. Okay. Vad är det här? Motorhuva. Alltså, det är Worn Diamond Heavy Armor. Exposed Stock Hood. All right. Alltså, det är ändå feta mods till den. Det är bara väldigt tråkigt att allt är så fult. Allt är så fult. Eller det är fult snyggt. Lights då. Vi kör vita lampor. Det var ändå snyggt. Jag har aldrig kört vita lampor på en bil förut. För att det är första gången. Okej, kolla här har vi. Vi har vår livery. Så att nu har vi Carbell. Och vi kan också köra Tinkle, Junk eller Sprunk. För att vara ärlig var det inte jättestor skillnad på dem. Så vi kör den här då. Junk. Vi kör junk. Kostar 40 000. Ja, det är mycket, men det är inte så farligt. Namn. Jag vill helst inte döpa den här. Jag har ingen aning om att man döper en sån här bil till. Diamond Heavy Armor Roof. Vill vi ha tak? Nej, 1000 spänn. Vi skippar det. Vad fult. Respray. Jag vet inte. Jag tycker... alltså, färgmäst... Åh, wow! Kan man få en burgare? Vad kostar den? 14 000?
100%. Åh, nu blir det slutsångest. Okej, vi kan ha large E. cola cans. Kan man ha en boostad flaska istället eller? Det hade varit nästa grej. Kan vi köra början, 100% början. 14 000, ah, knas. Okej, transmission. Jag vet inte, alltså målarmässigt, behöver vi måla om den? Jag tänker att den är rätt så fin som den är. Det är lite så här, man låter... Det där kostar 400 000. Okej. Okay. Ah, jag sa inte att det där kostade 400 000. Jag ska bara, jag vet inte, fick jag något i huvudet helt plötsligt. Åh nej. Okej, okay, wheel type, kan vi Bennys? Åh ja. Åh ja, vi kan ju pimpa den här med fälgar och grejer. Vi kan göra riktigt så här, vänta, sportfälgar. Langa och så. Alltså det här, nu börjar, nu, det här är så konstigt. Okej, okay, nu är det värt pengarna. Nu är huvudvärken borta, alltså. Nu är huvudvärken borta, vad kör vi då? Vi kör... Vill man ha typ S-Racer? Hur ser S-Racer ut? Visst vill vi ha det? Ett par typ så här guldig S-Racer. Eller hur? Alltså jag tänker vi matchar färgtemat. För så här, den känslan jag får av den här bilen är alltså så här, en treåring som bara har fått gå lös med ett par kritor. Det är lite den känslan. Eller hur? Windows. Tonade ruta. Folk får inte se vem det är som kör den här. Alltså, för det hade varit pinsamt. Ram weapons. Okej, vi har en sån här redan på. Vänta, så här ser den ut utan. Kan vi zooma ut? Så här. Okej, så här ser den ut utan. För 195 000 får vi den. Här. Det här är den vi har. En skopa. Alltså. Och det finns tre olika skopor. När vi kör den skopan vi har, den är ändå bra. Det är mest för att den andra kostar 400 000. Proximity weapons. Vi kan ha vapen för 297 000. Jag vet inte. Alltså så här visuellt mässigt. Jag känner att bilen är snygg nu. Så att det är på det här. Ja, det är nice alltså. Vilken kör vi? Vi kör en vita då. 325 000. Åh, oh, gud. Och proximity mine, det vill vi ha. Vi vill ha kinetic. Spike. Spike kör vi. Den har jag inte testat. Okej. Okay. Då är vi redo med vår... Jag vet inte. Glendale? Är det? Den har en hamburgare där bak. Åh, oh, kolla, vi har crewmedlemmar framme. Undrar om de vet vad jag har köpt. Här är de alltså. Tja. Allt. Tja. Bilen går bra. Han bara, vadå? Nej, vadå var det? Vadå? Är det något konstigt där? Är det något? Kan vi... Hur funkar den där? Snälla springs. Kan inte de köra den här? Jag är så nyfiken på hur det funkar. Kan inte de gå på den här minan? Jag vill se vad som händer. Där kommer en bil, Kolla. Åh, oh, nej, jag vet vad det är. Det är ju... Nej, vad sjukt. Det där är nice. Max Hamburg restaurang där bak. Ja, men det är kompispris alltså. Ta två. Det är McPoints. Men det är spikmattobomb alltså. Ser ni? Det är det det är. Kan hoppa in här där. Han får plats. Jag vet inte hur många som får plats i den här bilen. Men vänta. Vänta. Jag vill inte testa det. Jag vill testa någon grej. Kan vi... Nej! Åh nej! Vart är vi på väg? Åh nej, hur ska vi komma upp? Vänta, kan vi... Jag trodde vi... Vänta. Okej, nice med trucktutan i alla fall. Den ingick på köpet. Den... Jag vill försöka komma upp. Jag vill testa boosta... Fast and Furious-bilen. Vänta, kan vi hoppa upp här? Det där kan gå. Det där går... Alltså, nej, vad är det vi har gjort? Jag skäms lite på tvärling. Vänta, vi har vår polare framme, han är där framme. Kolla, jag vill langa honom med boosten. Är det X vi trycker på för boost, va? Jag tror det, jag ska testa. Vänta. Jag försöker bara line upp. Okej, okay, det där funkar. Hej då! Sorry. Vi var långa i vägen. Nej, vad synd. Vart är jag nu? Kommer vi se honom? Han ledar ner. Alltså, han ledar ner och chillar runt. Jag bara, haha, sorry. Som om inte det där var helt bra. Åh, oh, nej! Okej, okay. Jag ska sluta. Okej, okay, nu ska jag vara snäll. Alltså, nu ska jag vara snäll. Kom igen. Han får köra upp nu. Kolla, han vågar inte. Han bara, kommer hamburgerrestaurangbilen glida tillbaks, eller? Jag vet inte det, men vi har en bounty. Eller vet du, en gang attack är framme. Kan vi testa vår nya Max-restaurangbil, eller? Vart har vi folket? Vi har gangattack här. Jag vet inte, hur mycket armor har vi på bilen? Jag når inte! Jag träffar han! Nu kommer huvudvärken. Nu kommer jag ihåg hur mycket vi betalar för den här bilen och hur dålig den var. Nu vet jag hur dålig den är.
Åh, oh, den var sämst. Åh, oh, den är riktigt bra på att göra livet jobbigt för crewmedlemmar. Och typ så här nybörjare på GTA. Alltså typ så här, folk som inte riktigt gör motstånd. Så fort de börjar göra motstånd, då är det, då börjar knaset, för att vara ärlig. Då börjar det gå riktigt ut för. Och vi har en Meriwether-snubbe framme. Jag tror vi har någon bakom oss. Japp, jag måste ladda. Jag måste ladda. Fett gulligt att han väntar på oss. Och jag är här. Tack så mycket, tack så mycket. Åh, oh, gud alltså. Nej, det är en riktig migrän just nu. Det är en riktig migrän när jag kollar på vår bankkonto. Vad har vi? 1,2, 1,6. Vi hade typ så här 7 mille, 6 mille när vi startade avsnittet. Gött snack är det! Gött snack! Man, alltså, vänta, är det en kidnappad eller? Nej, Mr. Beast har baxat vår bil. Hallå? Han drar ju värmen. Kan vi ta och rensa upp gangattacken här, sen så springer vi efter. Åh, han är tillbaks! Okej, okay, tja! Åh, oh, kolla här igen! Det var gulligt, perfekt, tack så mycket, tack så mycket. Nu bara hoppa i den här och sen... Wow! Alltså... Det är så konstigt det där. Okej, vart tar vi de sista? De är typ här inne någonstans. Vi går på jakt. Jag vill köra parkourguden känner jag. Bara hoppa runt här. Kolla, kolla parkour skillsen på det här. Vart tar vi dem? Där har vi en. Kolla, de spanar här. De har någon så här liten födelseplats här nere. Ser ni, de bara kommer härifrån. Vart är den? Kolla, de är typ här och chillar någonstans. Vart är den? Vart är den? Vart är den? Här. Kolla, vi har varit här typ 5 gånger nu och letat folk. Är de båda... Okej, sådär. Sista, sista här borta. Vart är den? Han är... 1,20 kvar. Där är det. Åh! Kom igen! Åh, klar. Nej. Åh, nej. Åh, nej. Jag såg att han skrev hjälp innan i chatten. Jag är inte riktigt säker på varför. Jag förstår det. Jag förstår. Jag ska hjälpa vår broder. Alltså, stockan. Vad har hänt? Kan vi... I fix... Vi löser det här, alltså. Kan vi fixa... Är det löst, eller? Är det... Nice! Ja, men 110%. Ska vi langa en till? Ja, men behöver vi inte göra det, alltså. Klappat och klart. Kanske kan jag få schysst med. Perfekt. Okej, jag vill loss. Alltså, jag menar, jag fixar på 2 sekunder. Och så får vi schysst tillbaka till vår sådana här grej. Vänta, gangattack igen. Okej, när vi drar därifrån. Skynda oss, jag vågar inte mucka. Ja, han står där igen. Kolla, han står där och muckar med oss. Ser ni? Dra fram. Kan vi... Vi skjuter honom så drar vi sådär. Go, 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 go. Vi har extra activate nitro boost. Åh, oh, soft sol i sladden, eller? Vi gör extra activate nitro boost här. Sådär, nu är vi igång. Ska vi igen? Alltså, jag skulle ljuga om jag sa att den här bilen körde som en dröm. Alltså, det gör den inte. Den är lite knepig att köra. Hur är det när vi fullrammar någon då? Alltså, vi förstörde ju Kevs liv innan. Alltså, kolla här. Det är man förstör crewmedlemmars liv. Det är ingen går säker. Nej, ingen går säker med. Jag kanske var lite för hård mot den. Det kanske... Wow! Var det... Var det vi? Var det vi som sprang någon? Är det... Är det där vi? Vad är det som sprängs? Är det fuskare eller är det? Jag är sjukt tveksam. Han frågade vilken bil det är. Alltså jag vet inte. Någon gång i tiden var det här en Glendale. Jag skulle inte kunna säga att det är det fortfarande. Det här är sjukt, kolla! Åh, jag åkte framför oss. Är det alltså? Jag sitter djur. Det är nice alltså. Jag gillar den. Den må ha kostat alldeles för mycket och var det sämsta köpet vi har gjort det här året. Men jag är glad att vi gjorde det. Alltså jag är riktigt glad att vi gjorde det. För då... Alltså dels för att vi vet, men sen också att vi fick uppleva det. Alltså vilken majestätisk best vi har skapat. Som jag sa, det är verkligen så här. Låt en treåring gå loss med kritor i typ ett så här rum. Och bara, kom tillbaka om en timme. Bara lämna ett paket kritor. Och bara... Det hörs om en timme. Se vad som händer. Okej, det är fuskare alltså. Kolla, där blir hela lobbyn sprängd. Den var inte jättebra på att klara sig mot fuskare. Det måste jag ändå erkänna. Det får den rätt så bra med minusbutik för faktiskt. Kommer ni ihåg explosionerna innan? Jag tror... Okej! Okay. Jajamän! Jag tror... Oh, wow! Åh, oh, nej! Eller? Oh, ja! At first I was like... Oh, no, men nej, det här kan bli bra. Nej, det här kan bli bra. Vi har... Jag tror vi absolut fuskar här. Ja. Jag tror inte... Kan vi... Ja, vänta. Kan vi försöka komma in på... Ser ni någon grabb som hoppar där framme? Åh, nej! Nej, jag bara... Commit honorable suicide! Kan vi... Vänta, kolla. Jag vill testa. Vad händer ifall vi... Ifall vi blir wedgade? Fattar du menar? Ifall vi...
Kommer in i... Nej, vi gör inte det. Jag försöker komma in i så här macka. Alltså fattar ni? För vi blir upptryckta mot, typ, mot väggen. Och hamnar i någon så här dödsspiral. Det verkar inte så... Det här var det mest lame dödsspiral jag någonsin har stött på. Så jag tänkte att vi skulle bli flippade till GTA 6. Den är så här... Det här är luddar, alltså det är asjobbigt. Vad är det här? Jag trodde att det var slut. Det är så här, det är inte jobbigt, det är bara lite så här awkward. Typ det enda. Det är det sämsta fuskar vi verkligen sett på. Vi har Mr. Beast här framme. Han har en helikopter. I fix my man. Åh, nej. Oh no. Oh no. Jag trodde det skulle flippa iväg. Eller Den finns inte längre med oss. Som sagt, huvudvärk. Riktig huvudvärk i dagens avsnitt. Okej, vi har en snubbe framme. En CEO eller någonting. Han har poliser efter sig. Kan vi typ hoppa in som frilansande poliser eller någonting? Tror ni de skulle minda? Här, han är framme. Vart är han? Ska han bli en alien eller frågade Mr. Beast? Det är inte ens en fråga alltså. Det är bara att rappa. Här är han. Kom igen. Åh nej, stackaren. Intryckt i någon mörk gränd. Kan vi? Ja, det kan vi. Det kan vi. Alltså den här bilen, den är... Vi alla tre blev precis brutalt slaktade av snubben som sitter lite fast. Nej. Snår den. Nej. Nej, vart spånar vi någonstans? Vad är det här? Nej, vad är det... Det är bara snora BMW'n där. Kan vi... Kommer han ta vår grej där? Kom igen. Vänta, snubben som heter Maurits där borta. What's up, Maurits? Vänta, kom igen. Kan vi... Är han ute där? Jag tror inte han snodde inte vår grej. Det såg ut som han skulle snor den, alltså. Jag tror han klarar sig ut. Han kanske gjorde det. Han kanske flyttade på den. Nej! Vad är det här för dödsfällar han har fastnat i? Jag ber. Jag sa att vi blir mosad helt random. Åh nej, vänta, ja. Vänta, L22 har invited you to the department. Fuskare, var beredda. När vi blir kickade, fram med bomberna och granaterna, är vi redo? Så fort vi kommer ut härifrån, fram med bomberna, spring höger. Okej, är du redo? Det här är spännande. Där, kom igen, let's go! Jo, vi fick, det händer. En till där. Okej, let's go, vad mycket pengar! Inte fuska pengar, utan de här 500... Det kan inte så mycket, 400 spänn. Okej, det var sämst. Jag trodde det skulle ligga så här 25 000 kronor eller någonting i så här 500 sedlar. Det gjorde det inte. Är det Hello Baby som fuskar? Åh, vi har en till chans. Let's go. Finns vi inte vet, det är så här fuskare gör. De typ drar in folk i en lägenhet och sen så blir alla utkickade. Så att då spanar alla utanför lägenheten på en sekund. Och då, det är då man har chansen, mina vänner. Är vi redo eller? Okej, gå igen. In i lägenheten. Blir det någon meet här inne här, ute med en gång? Okej. Vi har lärt oss från förra gången. Kom igen! Yes, vi fick det. Hur många tre? Okej. Vi har lärt oss, ja. Men det har också alla andra. För det är typ så här, alla var i passiv mode. Okej, det var sämst. Ska vi sno någon bil? Maurits! Fail to join. Okej. Det var kul så länge det varade. Jag ska vara ärlig med er. Glendalen må vara dyr, men det var typ det bästa köpet vi gjort. Alltså, den var fantastisk. Såg ni hur vacker den var? Alltså dels designmässigt, no joke. Den var rätt ful. Men när man rammade bilar, det var magi. Alltså det må finnas andra rambilar ute. Man skulle kunna köpa en sån här ramp truck. Men det var inte samma känsla som det var med Glendalen. Glendalen var nice, för den är bara så fel. Den är så fel på alla sätt och vis, fattar ni vad jag menar? Jag vet inte, jag tittar om den. Alltså den må ha kostat alldeles för mycket. Men den får ändå tumma upp för mig alltså. Det ska bli spännande. Jag är fett taggad på att köpa slamvärnen som vi såg idag. Den vi såg i början. Och sen vill jag också kolla in Mustangen. Se hur de blir. Kanske blir fett spännande eller så blir det sämst. Jag kan ta på mig det alltså. Jag ligger ute med de här 25 miljoner eller vad det kostar alltså. Hur som helst. Tack så jättemycket för att du kollat. Vi syns klockan 2 idag med lite The Crew 2-video. Men tills dess, ta hand om er och ha det bra. Tjena.